Maria, vi har Ulf och Linda och vi har även Robert och Maria där. Yes. De här barnen gör upp på platsen 1-7. Musik rullar ut. Det är något som lockar mig, och fast jag vet att såra mig, så förlåter jag dig om och om igen. Soffan väntar er. Det är bara att få ner pulsen i soffan.